tusen tack för att du röstade på oss. Det betyder så mycket. Alltså, den där avslutningen var så här. Tjenare, tjenare. Alltså här, tusen tack för att du röstade på mig. Det betyder så mycket. Tack. Men det gör ju. Det betyder så mycket. Så, jag låter som en stockholmare när jag säger det. Tusen, tusen, tjena! Det här kommer ju upp efter då, men tack för att ni röstade. Hur kändes det då, repet? Bra, men alltså den här dansen är så jobbig så jag orkar inte 3 gånger. Nej, vilken tur att du bara ska göra en på fredag. Nej! Alice och Hugo i en quickstep, nu på fredag, ni har redan sett. Okej, då kör vi sista dansträningen innan premiär. Sjukt ju, hur känns det? Är du minsta nervös? Nej, ingenting, men det är inte du ändå. Jo, jag tror det. Smack, jack, sack, rack. Nu börjar vi känna att allt sitter, vilket är skönt. Men det ska du göra imorgon också. Kan vi köra en sista gång? Säger det igen framför kameran så blir jag väldigt glad. Nej, alltså vi måste jobba lite mer på vissa delar. Nej, du sa faktiskt en annan sak. Vissa delar av programmet. Hugo. Måste du skärpa dig. Hugo, säg vad du sa. Det han sa var, jag kunde inte drömma om att det skulle kännas så här bra. Som det gör. Säg bara vad du sa. Ja, du är mycket bättre faktiskt än vad jag kunde tro. Jag kunde inte tro att det första programmet skulle bli så här bra faktiskt. Vi har beställt acai bowl från Reload. Och vi sitter här. Alltså jag är så hungrig så att jag mår dåligt. Jag vet, extra jordnötssmör. Extra viktigt. Utan kokos. Jag har precis dansat och klockan är bara 12 och vi ska äta lunch. Och imorgon är det den stora dagen. Den stora dagen. Den stora premiär. Det är premiär på Let's Dance och jag ska dansa quickstep för er. Idag på träningen så fick jag träna med klänningen på också och det kändes väldigt bra för jag går liksom in i min lilla roll. Jag vet inte, mood. Ja. Men alltså, är ju din roll då? Vad heter hon? Sasha Fierce. Sasha Fierce, heter hon så? Ja. Just det. Finns det en som heter så? Skojar du? Vet du inte saker? Nej. Men oh du, dessutom, du kan ju inte ta någon annan. Det är Beyoncé's. Men det är hennes alter ego. Mm-hmm. Kort det. Visste du inte? Nu känner jag mig bara, ni vet såhär, pirrigt, nervös, taggad. Det känns liksom inte så jobbigt. För det är en väldigt rolig dans. Det går fort. Slow, slow, quick, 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 slow. Men vad tycker du då? Du som åskådare. Jag tycker det ser bra ut. Jag är taggad. Nu är det ingen publik så jag är så ledsen att inte jag kan vara där och bevittna. Det är jättetråkigt faktiskt. I get to see you on television. Yes. Det kan typ vara roligare. Ja, jag tänkte också, men... För då får man ju se alla kameravinklar och sånt. Ja, exakt. I know. Jag har ju sett den här jävla dansen 100 gånger, för jag dansar jag själv nu typ. Ja, vet du vad, jag är taggad på nästa dans redan. Mm. Och byta låt. Man är lagom trött på den här låten man ska dansa till. I'm just saying. Annars då? Jag är på väldigt bra humör idag. Bra, det är många som har det. Är det? Jag fick ett sms av en kompis. Hon skrev, jag är lycklig idag. Vem? Lovisa. Ja, en kompis. Jag såg att du har väldigt bruna bananer. På riktigt äckla mig. Men du behöver inte hänga ut mig så. Det finns typ inget äckligare än fucking bruna bananer. Och då menar jag bruna fucking bananer. Jag har inte tid. Alltså jag har så mycket. Ja, du kan väl ta med en banan på morgonen när du åker liksom. Nej, vad ska jag ha på dig när du kollar på TV? Alltså antingen... Ska du vara helt uppklädd? Nej, det är det jag inte tror. Jag tror att jag bara kommer alltså köpa ost och kex och en flaska vin. Och så jag hittar någon som... Åh! Oh! Shit, du måste ha en dejt! Fast då kan du inte gråta. Jag har en kompis för dejt. Jag kommer inte säga hela programmet då. Och det är så spännande att se. Nu får du ju se de andra också. Men kommer du stå upp? Ja. Kommer du? Ah! Du kommer att vara helt nervös! Ja.
Alltså jag tänker ju bara att du är nervös. Mm. Mer nervös än vad jag kanske är. Du kan ju grej. Du är säker. Ja, men nu är det. Nu vill jag bara nästa dans. Ja, uff. Jag vill också veta nästa vecka. Dans, låt, allt. Sanningen är att jag vill verkligen inte åka ut, för jag vill lära mig alla de här danserna. För att det är så jävla kul att dansa. Mm. Jag kommer rösta. Ja. Hur ska vi få alla att börja rösta på mig? Hur ska vi få folk att tycka om mig? Nu kommer jag komma efter, men nästa vecka, rösta. Så här, ingen åker ut första programmet. Men rösterna spelar roll. Men rösterna räknas in i nästa. Och det är det som är grejen. Det är den som är den. Så om ni känner för att rösta på oss. Gör det. Gör det. Jag tror att ni kommer se, nu har jag redan dansat. Men jag tror att ni kommer se hur kul jag tycker det här är. Kanske fram emot nästa veckas dans. För det blir en liten utmaning. Kan man säga. Nästa veckas dans. Alltså jag har strugglat med den här dansen. Alltså jag har ju bara bråkat. Det är den dansen som har gjort det på dåligt humör typ. Varje fucking gång. Den är jätterolig att titta på. Det är ju så här. Man får väl säga att det är en latindans, för att det är varannan vecka då, så då vet vi att det är en latindans. De tycker jag generellt är roliga att titta på. Mm. För det är lite mer hips on light, lite Shakira. Ja. Men gud, alltså herregud. Jag har acai överallt. Acai överallt. Gud, alltså tänk att min familj kommer sitta. Filip kommer sitta med sin familj. Och kolla. Och kolla. Kanske att jag har något ex där ute så kommer kolla. Gud. Gammal drag. Så kommer du se mig dansa, är du ute? Mm. Jag vill inte vara den som bara, åh rösta på mig, rösta på mig, rösta på mig. Men jag vill verkligen att du ska rösta på mig. Kul ska vi ha i alla fall. Om du inte vill rösta på mig, rösta i alla fall på Hugo. Idag är dagen. Idag är dagen. Herregud. Idag är det premiär av Let's Dance. Och jag ska dansa quick step framför er. Alltså wow. Jag har typ samma känsla i min kropp som när jag var yngre och skulle spela en så här superviktig fotbollsmatch. En fotbollscup typ. Alltså så jag är ändå taggad liksom, men nervös. Och jag hoppas att den här nervositeten tar mig åt rätt håll. Så att jag inte får blackout. Men det tror jag faktiskt inte jag får. Jag tror att det kommer att gå bra. Nu är det ju så att det är ingen publik. Så det blir bara vi. Det blir liksom produktionen och sen så blir det vi som är med och dansar. Och det känns faktiskt skönt och bra för att vi har sån bubbla typ, eller det känns som att alla har pratat om Let's Dance-bubblan, men den finns och den existerar och den är helt otrolig. Men alla som är med och tävlar och dansar, de är så peppande och stöttande och man känner sånt jäkla stöd typ. Man förstår allas nervositet och oro och allt sånt. Så vi har liksom varandra där, vilket är väldigt fint. Så vi kan se på varandra när vi dansar och stötta varandra och peppa varandra. Jag skulle typ kunna börja gråta över hur fina alla är. Så jag tror det kommer gå väldigt bra. Och jag är taggad på att få se alla andra dansa också. Jag ska dricka upp min kopp, min morgonkopp. Och sen ska vi hoppa ut ur bilen och bege oss till Let's Dance premiär. Okej, okay. It's glam time. Nu ska jag försöka bara tänka på allt annat än att jag ska dansa i live tv. Om kameran är skakig så är det för att jag är skakig. Så där har vi det. Nu ska vi äta lunch. Ja, ät! Ät som om ni får. Alice och Hugo i en quick step. Try to have a good time, 'cause I'm good now you ain't mine. Na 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 na, after my vibe, na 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 na. Don't call me up, I'm going out tonight. You know I ain't right, but I'm here on the run, and I don't wanna talk. So don't call me up. Oh my God, vad fan hände precis? Nej men alltså, va? Alltså jag, nu har inte jag hunnit vlogga på hela dagen. För att det enda vi har gjort är att repat och förberett och alltså sen 9 i morse har jag hållit på. Och nu har jag dansat min första dans och vi fick högst betyg av domarna. Jag fattar ingenting, alltså jag var så nervös. Och så, men jag klarade det. Nu ska vi efterbästa. Och det förtjänar vi.
Oh my god, och just det. Kolla vad jag fick. Det står: tack Alice, du är fantastisk. Hälsningar, alla i familjen Stenlöf och Vång. Alltså, har ni sett något gulligare?